att alla våra träd ska egentligen ha jord omkring sig. De ska inte ha gräsmatta ända in till. Därför när det regnar och när man har gödsling och sånt, så tar gräset alltihopa. Utan man ska ta bort det så att det är jord runt omkring. Så kan man ha sommarblommor eller perenner där, men inte gräs. Så det är nästa projekt att göra det runt. Anna Stärk, 100 organisationsställare. Hon kom från ingenstans. Hon kom alltså i fattiga förhållanden i Danmark. Och hon flyttade alltså småningom med sin man till Sverige. Men levde alltså under fruktansvärt taskiga förhållanden. Men hon var sömmerskan. Hon hjälpte morgon med syarbeten och försörjde familjen på det sättet ytterligare. Efter skolan blev hon som herrklädes sömmerskan. Hon aktiverade sig i facket och blev ordförande i yrkesfacket 1886, 85 och 90. Med sin sambo flyttade hon 1891 till Sverige. Ja, men de var gifta faktiskt. Alltså, han hette Stärk. Kom han till Sverige så blev hon föreståndare på tidningen Ny Tid. Så kan man, hallå. Hon hade knappt någon yrkesutbildning. Hon hade knappt någon skolutbildning. Hon blev alltså redaktör för tidningen, föreståndare för tiden Ny Tid. 1891 och 1898 blev ordförande i Handsömmerskaförbund. Det är alltså Handsömmerskaförbund. Det är de som arbetar utan maskiner. Här. Noll och tråd. 1897 blev hon också organisationstalang i den allmänna kvinnoklubben. Syftet med klubben var att förmå kvinnorna bli medlem och organisera i fackföreningen. Alltså det var det stora problemet att många kvinnor inte gick med i facken. Men för att alltså facken skulle kunna ha styrka behövde man ha med kvinnorna också. Och en av dem alltså som förespråkade väldigt starka Karta Dahlström. Karta Dahlström var en av de största retoriker som vi hade i Sverige. Hon brukar släpa med folk på gatan och predika till henne därför. Olika restauranger alltså där vägrade att låta henne upplåta henne lokal. Därför att det var jävla liv varje gång hon höll i lokal. Så de ville inte ha henne. Så hon marscherade upp och ner på gatorna och snackade med folk. De kallar också henne för Pratadalsson. Inte Katadalsson, utan Pratadalsson. Hon är däremot född med silverkött i munnen. Hennes pappa hade gott om pengar. Hon var också sin rik gift. Men hon var... Men det var kommit bort från. 1900 så anställdes hon alltså då som sekreterare på socialdemokratiska expeditionen. Hon blev alltså någon form av politisk sekreterare. Det är vi också. Vi är fortfarande alltså på politiska sekreterare som gör lite administrativt arbete. Och 1902 blev hon sen ordförande i kvinnornas samlade fackföreningsrörelse. Det kommer nästa roliga grej. Men hon alltså tog med, hon 1900, strax därefter tog på initiativet till tidningen Morgonris. Det finns fortfarande. Morgon är alltså, det lyser runt i horisonten. Alltså det är politiskt, väldigt starkt politiskt. Men hon blev alltså det. Och tidningen var ett språkrör för bland annat rösträttsfrågorna. Men det här är alltså en höjdare med tanke på vad de har för bakgrund. Alltså att de kunde ta sig upp från alltså egentligen ingenting till att alltså kunna bli ansvarig för alltså tidningar och fackföreningar och allt möjligt annat. Här kommer den argumentationen som hon tycker också alltså före det här med att kan kvinnorna vara lönearbetare ska de också kunna gå med i facket för att kunna påverka sin situation. Men vilket är ganska rimligt. Stärk var den enda kvinnliga representanten av LO-representantskapet. Det var inte lätt att organisera kvinnorna. Från 1907 agerade hon aktivt för samordna olika socialgrupper. Men hon var som Jägerstedt hela tiden med på organisationssidan. Hon var alltså också med i kongresserna och allt sånt där. Hennes huvudsakliga faktiska politiska inriktning var rösträttsfrågan. Hon var också ogifta mödrars och förvärvsarbetandes kvinnor rättigheter samt en reformering av äktenskapslagen.